Tingle my timer. Skitspelsmästare fortsätter med Racing 2 Player Cooperation Edition Challenge Mode. Because why not? Starta timern. Så väntar vi. Vi väntar en halv minut. För att få till våra trofivideos som vi vill ha dem. Eller att de sparas ens. Så, nu har det gått en halv minut. Och det är som vanligt. Bara vänta. Ja, annars då? Och jag blir lite trött. Streama till halv. Min plan. Förstör inte det här nu. Det är 20 flaggor som var grejen här. Så 10 minuter till då, ish ungefär. Nu är det att krascha typ, så det är nästa grej. Krascha bara. Försök inte leka något som senast. Jag bara kraschar så jag är klar. Oj, krasch. Så exalterad är jag över det här spelet. Så. Under 3 minuter. Till 7%. Ja, vi är klar här nu.